Kom nu. Här. Här. Så du skäms för det. Kom nu. Men du ska inte med. Rakt fram. Rakt fram. Kom nu.
Charlie, inte äta gräs. Charlie, sluta. Kitta, sluta äta gräs. Kitta, nu går vi. Hade. Kom nu. Går vi.
Nej. Titta. Nu går vi. Charlie. Charlie. Nu går vi. Godis kan ni få hemma. Rädd för rådjuren, Nikita.
Nej. Stanna. Så, nu går vi. Kom Charlie. Charlie. Vänta Charlie, jag ska få nytt vatten. Vänta! Charlie, jag ska få nytt vatten. Blev det bajsnödig nu, Charlie?